Hej vloggen, hoppas allting är jättebra med er och att ni har en bra dag i skolan eller var ni nu är, någonstans på jobbet kanske, inte alls var ni är. Själv så har jag varit med mina barn på dagis och sen har jag umgås med min mamma. Vi har fått för oss nu att vi ska börja träna så att vi har gått på en jättelång runda. Så det var jätteskönt. Och snart så ska jag gå 2 kilometer och hämta mina barn. Motion. Motion är ju allmänt bra för hälsan. Så jag har bestämt mig för att börja träna 3 dagar i veckan. Måndag, onsdag, fredag. Och träning är något som är... Vissa tycker att det är jättekul. Och vissa tycker bara... träning. Men träning gör mycket. Man får energi, man blir starkare i kroppen och man mår mycket, mycket bättre. Så jag har kommit på att istället för att göra träning tråkig så ska jag försöka göra träning rolig. Idag gick vi ju bara. Men det finns så mycket mer man kan göra istället för att gå till ett gym och känna sig nedvärderad och känna sig ut. Alltså att man inte hör hemma där. Så jag gjorde bara upp ett schema med olika aktiviteter som man kan göra som faktiskt medför kondition och motion, även om det inte känns så. Till exempel, man kan kasta bollar. Då böjer det och hukar upp hela tiden. Det är jättebra. Man kan åka omkring. Då använder du sidorna här. Du kan hoppa hopprep. Du kan träna balans. Du kan gå i skogen. Du kan flytta grejer. Ja, det finns så mycket som man kan göra som inte, så det inte blir tråkigt utan det blir en rolig grej att dela istället. Så jag ska testa det med min mamma. Och vi ser om vi blir lite positiva och glada. För att göra det till en rolig grej blir mycket roligare än att titta och säga lyft på dig en lat jävel och gör något åt ditt liv. Det är inte lika positivt. Så det är min dag, eller har varit min dag. Dagens fråga idag är faktiskt att vilken skola går just du på? Och anledningen till att jag undrar det är för att det finns så många skolor. Men man känner knappt till några mer än just där man bor. Och ibland så kan det vara så att det kan vara flera stycken som går på samma skola som inte känner varandra. Som kanske kan lägga till varandra och börja prata eller umgås så. Det är alltid trevligt. Som ni vill så får ni gärna skriva vilken skola ni går på. Och vilken klass som ni vill. Så, det är dagens fråga. Vilka skolor går du på? Jag har kollat igenom lite inlägg som alla har gjort. Och jag har kommit fram till att för att inte bli så långrandig eller sådär så är det jävligt drygt när man pratar om samma sak varenda dag. Alltså, det är så många säger att har man inget att säga så blir det inte roligt att blogga. Och jag håller verkligen med dem. För har man inga grejer att ta upp så blir det väldigt tråkigt. Det blir både tråkigt för den som gör bloggen och de som lyssnar. För ingen vill ju lyssna på samma sak flera gånger. Det är rätt drygt. Så, jag tänkte att ikväll, om jag har något upp mitt internet, så ska jag testa det här What's in my school bag. Fast eftersom jag inte går i skolan så får ni liksom... titta på vad jag har i min väska. I allmänhet bara. Kanske inte så jäkla intressant. Men om ni vill så kan jag göra det. Vad är i min väska? Så är det i alla fall. Men nu har jag inte tid att stanna längre. Jag måste till dagis och hämta mina underbara barn. Saknar dem redan jättemycket. Och så får ni ha det super, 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 super bra. Och det är ett jäkla tjat om den här giveawayen. Och jag förstår det fullt komplett. Jag hade varit ledaren. Josefin är just nu hemma. Och det är väldigt svårt att få oss att passa in. Men vi har försökt komma fram till att det måste ut så snabbt som möjligt. Så vi behöver ursäkt på den långa tiden. Det är inte rätt mot er alls. Men ibland kommer det upp saker som gör att man inte kan göra allting som man vill. Det har säkert ni också märkt.
Så sena söndag går in ute. Det lovar vi. Men ha det jättefint.